Men shit, såg du? Utanför fönstret. Det var ett flygande tefat från yttre rymden som flög förbi här utanför fönstret. Du, det där är jättesvårt att tro på. Men jag lovar. Du, det är dikt och förbannad lugn. Och nu tänker jag återgå till mitt arbete. Men jag såg vad jag såg! Du, vill du se ett korttrick? Ja, gärna.